Ja, det händer mycket inom marknadsföring. Man kan väl säga att ett bärande tema i den klassiska marknadsföringen är ju att företaget ska försöka söka upp sina kunder och promota saker och ting med kommunikation till sina kunder. Och idag har det där fått många intressanta uttryck. Man jobbar ju med digitala plattformar, med mail, och man har alltså telefon, telemarketing med väldigt avancerade datorstöd. Och man jobbar givetvis med sociala medier av olika slag, bilder och information. Och det där har ju skapat rätt mycket trötthet hos kunderna då. Man är helt enkelt irriterad på företag som på eget bevåg hela tiden knackar på dörren och påkallar uppmärksamhet. I forskningen har man haft ord som permission marketing, att man ska fråga kunden först och så vidare. Vad är lösningen då? Ja, lösningen kan ju vara att man ser till att kunderna kommer till företaget istället. Och ett centralt begrepp idag är ju så kallad inbound marketing. Man försöker få in kunderna då. Kunderna ska söka upp företaget på eget bevåg. Och en del av det här med inbound marketing är ju att man har en bra produkt, intressant produkt. En annan del kan vara att man har intressanta historier om sig själv. Ni kan jämföra begreppet storytelling då. Men allt mer har man kommit till insikt om att det räcker inte. Man bör skapa ett innehåll som inte bara handlar om företaget och företagets produkter. Och begreppet för det där kan vara content marketing då. Man ska skapa ett innehåll. Och det är rätt intressant alltså att i historien så finns det många exempel på pionjärer inom det här med content marketing. Jag ska bara kolla lite på traktorn här så länge.